Jaha, välkommen tillbaka till ännu en episod. Som vi kan se så går det ganska bra för Sverige borta. Sitt jöd. Just när vikingatiden ska starta. Det kan vara en ganska stark styrka som jag ser bort här. Ursäkta mig. Oj, de har stora delar in i Norge också. Oj, oj, oj. Vi är inte ens botten att ta det ännu. Serbien har vi stort. Slaviskt rike, va? Mm. Bysantin får ge lite vika. Eller var det så här stort från början också, kanske? De som snabbt blev sunni är inte längre sunni. Men det ska finnas andra som är sunni någonstans. Frågan är bara var. Det är oklart. Spanien är nästan helt och hållet muslimskt. Det är bara Galicia som står kvar. Men Västfrankia är nog starkt nog att stå emot som det ser ut just nu. Ja, så ser det ut. Vi har väldigt få av våra bröder kvar. Vår religion, Zoroastrian, är fortfarande härskande i några områden, men absolut inte upp hos oss. I ett hav av Tengri. Finns vi? Här är vi. Och som vi kollade sist då, vi ingår i ett väldigt stort kungadöme här. Och vi själva är så stora just nu. Så jämfört med hans personliga område så har vi nästan större område. Men eftersom han är över oss så har han makt också över alla andra inom området. Så vi är inte redo att kasta oss över han än. Men en av de stora fördelarna med att vi gick med honom var att vi kunde ta till oss det här området. Och det kunde vi göra relativt. Ja, vi kunde göra det relativt enkelt bara genom att attackera de här personerna. Hade vi varit självständiga så hade vi varit tvungna att kriga mot honom en gång. Därav anledningen att vi gick med gick in här. Vi håller på att fabricera ett claim här. Vi håller samtidigt på att samla pengar till att bygga våran uppgradera våran vårat fort. Jag vet inte exakt hur det fungerar, men jag skulle vilja komma ur det här tribal systemet så fort som möjligt genom att få detta att bli en borg. Min förhoppning är att jag kan göra det utan att han gör det. Vilket skulle göra att jag troligtvis får väldigt mycket mer makt än dem. Jag blev stressad för ett tag sedan eftersom min fru hade dött. Men som tur var så är min chancellor så väldigt lugn och nöjd. Så att jag har faktiskt slutat vara stressad. Vad bra. Jag blev också väldigt glad i min SIA chancellor. Vi har fått en person till vår kort som är av fel religion. Gift med en sunni. Karen. Kom han också, tror. Okej, vi får ett claim. Nice. Nice. Vad har den här mannen nu då? Vi har ju krigat mot honom flera gånger förut. Han har just nu 454 trupper. Vi har möjlighet att få in 2000 till om vi skulle, 2500 till om vi skulle behöva. Och han är, senast jag kollade, allierad. Men den här mannen som har 500. Sammanlagt 1000 om skulle komma. Jag har 1200 just nu. Och jag kommer hinna döda honom innan han kommer. Så det här är rätt lugnt. Så nu jag tar det här området också, då är det bara det jag saknar, va? Eller hur? För att skapa ett andra duchy. Ja, stämmer det. Jag håller just nu 50%. Tar jag den så håller jag mer än 50%. Kanske till och med kan kräva titeln från kanen själv. Han ser rätt hans huvudstad.
För varje område jag tar här inom riket försvagar jag min leech. Jag gör den också mer och mer arg på mig. I och för sig. Men det jag funderar på var min arvinge här. Han har 130 prestige. När jag dör tror jag han får hälften. Är det inte så? Det står här någonstans. Ja, jag är inte helt säker, men han behöver ju bygga upp sin prestige. Frågan är om jag skulle ge han land så att han får möjlighet till det. Om jag tar det här området ska jag nog ge bort det till honom. All right, så. Den här mannen ska vi förklara krig mot. Omedelbums. Vi ska resa våra 1200 man. Och vi ska samla dem i Kaki. Eller River Crossing till Kaki. Var kom det ifrån? Vi ska alltså inte samla dem där. Utan vi ska samla dem i Otrar. Väldigt många folk kom till våran kort. Det verkar som hela släkten Karan kom till vår kort. De var tidigare Zoroastrians, men har tydligen konverterat, men väljer ändå komma till mig. Karan bor här tidigare, så de verkar ha blivit utkastade av Abbasid-familjen. De verkar också ha hunnit konvertera innan. Frågan är om vi skulle kunna få dem att omvända sig. Vi börjar få en ganska stor kort nu. Alla Zoroastrier runt om i världen kommer till oss. Vi har till och med en Abbasid i vårat... Nej, det är inte min kort. Det här är min kort. Vi har flera stycken Karan här som ni kan se. Karan. Hon tycker lite illa om mig på grund av att jag är en heretic. De har bytt religion. Men om de spenderar tid i min kort så kommer de tids nog att konvertera. Det är bra det. Samla nobla familjer hos oss. Han har kallat in sina allierade här borta. 500 man. Förhoppningsvis så rör han inte på sig som sist. Oj, här har de dött igen. Vi har en ny Bayanid här nere. Gäller hållet nära öga på dem. Kan snart gå ner och raida här också. De har hunnit bygga upp deras tempel igen. Okej, okay, så vi är samlade. Vi har helt okej. Okay. Nej, vi kan inte gå däremellan. Har vi en river crossing mellan där? Ja, det har vi. Men inte däremellan, så vi får smita in på hans område då. Vi förlorar så lite trupper som möjligt. Eftersom han inte rör sig så har vi ingen brådska. Förutom att vi går minus fort vi har trupper uppe. Vi har så dålig inkomst fortfarande. ska vi se, han börjar redan röra sig mot mitt område. Är det river crossing mellan där nere och där? Ja, det är det. Så utomordentligt krångligt. Men va? Han slutade gå. Varför då? Han hade ju kommit undan om han hade gått. Nu vill han gå dit istället. 4 januari. Ja, han hinner undan. Jag tror bestämt vi växte igen. Står de still där? Ja, det gör de. Och de rör sig inte, så det är lugn och ro. Vi kan ta över det här först. Så om inte det räcker kan vi gå och attackera honom. Jag tror att det ska räcka. Och jag föredrar att göra det utan strid. För då förlorar jag inga trupper. Vi har ett weak claim. Från den här mannen som kom till vårt rike. Vandad Sade. Han har claim på Dihistan och Gurgan.
Gihistan och Gurgan. De kommer vi inte att pressa. För Khalif al-Hadi vill vi inte slåss mot. Han har nämligen 10 000, mer över 10 000 trupper. Så vi trivs alldeles utmärkt utan det, tack. Det enda anledningen är att det är bra att folk flyr till oss, för de kommer hit med claims. Ja, det var de här som kom. Kameran. De är så rastriga fortfarande i alla fall. Vad är det här för någonting? Nestorian. Kristna. Så, victory. 100% peace offer. We surrender. Accept. Nu har jag lite för stort område. Vår son är färdigfostrad och stark. Dags för han... Just det, han är gift med sin syster. Nice det, här har vi en son till. Han är inte inbred. Vilken tur. Vi ska ge han land. Frågan är om vi ska ge han det land vi just tog. Kommer han tillhöra oss då, eller kommer han börja tillhöra honom? Jag tror att han mycket väl kan börja tillhöra honom. Vi ska göra någonting inom vårt eget dukdom. Ili till exempel. Det bör öka hans prestige om dagen. De trupper vi är uppe. Hur mycket man har han här nu? Ungefär lika mycket som jag. Och det här området har fått tillbaka sina egendomar. Så vi ska gå in och raida dem. Vi går just nu minus av att ha de här trupperna uppe. Men vi kan tjäna mycket pengar bara på att bränna ner detta och sen gå hem igen. Väldigt mycket pengar. Då kan vi uppgradera det här igen. Det är vår gameplan just nu. Vi har blivit erbjuden en stol. Han vill göra oss till marshals, men jag vill ju bli spymaster. Jag kan gå med på att vara marshal, tack. Jag får mer prestige för det. Visst får jag det? Being Marshal. Marshal of Turkestan, japp. Det är prestige för det. Jag får ändå välja en ny ambition, för nu är jag någonting. Då kan jag get married. Vilket skulle ge mig piety. Jag skulle bejla min khan mer av någon anledning. Jag kan också bli king of Yagbuid Kingdom. Jag skulle få 1000 prestige om det hände. Men jag är inte pagan, så det ger mig ingenting i övrigt. Ut med en enorm boost om jag skulle råka bli det helt plötsligt. Vi kan väl ta ambitionen att bli gifta. Vi ska gifta oss fort vi hittar någon som är gammal nog att gifta sig med. Hon är 30, men hon kan ju fortfarande få barn. Jag vill ha någon som inte kan få barn. Ja, vår son får 1,45 prestige i månaden. Bra. Vi vill att han ska ha en del prestige när vi väl låter han ta över. Det vill säga när vi dör. Let's burn this place down. I always knew my ambition would help me reach great places and to acquire some wealth during the way. It's always a nice bonus. Gold, diamonds, ore. Oh, wait. What? Ah, ja. 1,8. Nice.
Nu ska jag lite utkik, för han kan få ihop nästan lika mycket trupp som jag har. Har kungen dött? Kan Kapagan. Visst var det han som var förut också? Har hans arvinge dött? Ja, det har han. Han dog. Och hans första arvinge här som han får på två områden. Medan hans andra bröder kommer få massa. Det blir så nice när han dör. Se, alla är av hans släkt som vi kan rösta på. Killen är ju content. Jag har hellre han. Istället för en cruel. Och crave. Ja, vi vill ha han. Försöka få den sämsta möjliga att bli elected såklart. Så, vi lotar pengar så det står härliga till. Tryggt mycket för att vi ska kunna uppgradera. Vår court chaplain har dött. Så vi ska utse en ny. 16, helt okej. Försök att vända om köttsut i rätt religion, tack. Pretty please, pretty now. 747 folk. 25 folk, ja, han kommer komma med en styrka inom kort. We need to be careful. Vi har en väldigt dålig spymaster. Vi har en som är lite bättre. Vi har fått in massa folk i vårt realm som har flytt till oss. Den här killen exempel är lite bättre spymaster. Sköste Karn. Nu ska vi se, nu har han fått ihop trupper där borta. Trycket för att attackera mig i alla fall. Har vi en river crossing till hjälp? Ja. Frågan är om vi ska låta han attackera mig. Jag är väldigt fond av mina trupper. Jag tror det börjar bli för sent för att fly. Oh, han får med sig alla dem. Vi ska se om vi hinner iväg. 6 maj. Juli, juni. Bra. Då drar vi. Vi lyckas inte bränna det den här gången. Men vi fick mycket pengar för att bygga en sån där och nästan tryck mycket igen. Så it was well worth it. Vi tar och släpper ner våra trupper. Nu kan vi faktiskt resa ännu fler. Vi har fortfarande kvar de här eventspånade trupperna. Frågan är om de blir sura om man inte gör någonting med dem varje år. Villagers are starving in Syrdaria. And a small group of representatives have dared set foot in my castle. Jag har inte ens ett slott. To petition for help Syrdaria, men de är här. Varför svälter de hos dig, Khan Kapagan? Jag kan förlora 10 piety och då, om jag vägrar förlora 10 piety och kan inte vara kind längre. Eller så ger de 1,25 guld. Ja visst, 1,25 guld. Rejoice and be happy. Ja men se här, där, ja just det. Frågan är om man måste strida med dem här varje år. Får se. Här bygger de på i alla fall. Vi har råd med ytterligare en marketplace. Bygger vi det? Books have always fascinated me, and when I heard that a friend of mine is a scholar and member of a small group of people dedicated to studying books, discussing them and learning more about our world through philosophy and science, I knew I had to know more. My friend, tell me about more about the scholars. It sounds incredibly boring. I need more time to study so I can impress the group of scholars. Nej, det ska vi veta mer om.
borde vi vara klara med den här snart. Jag är lite intresserad av att se vad som händer här näst, om nästa steg är det slutgiltiga steget eller inte. Jag älskar ju min chancellor väldigt mycket. Det är han som fick mig att känna mig mindre stressad. Och den här killen ser mycket mer episk ut och är ett bättre, så han får bli min chancellor. Och där dog han. Fuck you. Okej. Okay. Ja, då får du säga vad det är ändå. Han tycker lite antikt om igen. Bra. Har vi någonting att fabricera claims på nu? Ja, det skulle ju vara Sudaria i sådana fall. Vi kollar nu, ser vi att vi börjar äta på det. Vart skulle vi kunna gå härnäst? Vi skulle kunna ytterligare gå ner här kanske. Eller är det dags att ge sig på den här killen? Nej, det är det inte. Jag är såklart intresserad av att fabricera till claim. Vad tycker vår ledare om oss? Han hatar oss med en iver. Improve diplomatic relations. Educate child. Han hade en educator. Ja, ta en spymaster. Skit i dig, du ändå. You're just a bastard. Vi har ingen spymaster ute. Jag är intresserad av att veta vad som händer i huvudstaden. Å andra sidan kan vi inte vila nu inte. Vi måste ju slåss. Vi måste slåss. Den här killen har inga allierade och nästan inga trupper. Vi skulle kunna fortsätta bara ringa in och äga allt som inte han äger. Vad tillhör det här för område? Kiva. Ja, just det. Det tillhör riket där nere. Nu satte jag just ut min chancellor. The Rise of Shiva. Tredje gång. Okej, så någonstans i hans rike i Afrika dök Shia upp igen. Jag förstår. Vi har än en gång råd att bygga en till marketplace. Hur långt har vi kommit med den här? Being built. Får vi inte ska ha en marketplace här också. Sådär. Och den här är snart byggd. Jag är väldigt intresserad av att se sagt vad som händer när den är klar. A peasant accused of murder is dragged before your court. His wife and children were found butchered in the small hut they called home, and he was standing nearby covered in their blood. Despite this damning evidence, the man continues to profess his innocence. What should be done with him? He must hang, thrown into dungeons, set free. Thrown in the dungeons. Ruling from a court has increased your sense of justice. Your judgment have a profound effect on the life of your subjects and you have decided to be more fair. Excellent! Recent events have increased your grasp of stewardship. Plus ett. Nice. Nu har vi byggt den. Vad bra. För att bygga nästa heter Reinforced Hill Fort 3. Jag måste ha castle infrastructure level at least 1. Och fortfarande 148 guld, okej. Okay. Så det är fortfarande wood. Reinforced. Ja. Det blir inget slott av det inte. Nåväl. Det vi skulle kunna göra med vår spymaster, vi ser... Vi behöver alltså castle infrastructure. Den här behöver upp. Ah! Boom. It's up. Nu är det bara pengar som saknas. Schysst.
kostar nitro. Det gör de säkert. Okej, okay. Jag ska ta en paus här. Börjar känna mig ganska bra faktiskt. Vi har ett stort område. Vi i en revolt mot honom skulle vara ganska stor procent av hans. Han har 1900 trupper. Ganska många av dem är mina, så i en revolt så skiljer de från honom. Han är inte allierad med någon mäktig. Och känns bra, som sagt. Skulle vi bli attackerade av honom också, så skulle vi kunna, har vi råd att ta in med 2500. Och pengar börjar ticka in lite mer, så det börjar se skapligt ut. Jag såg när jag startade matchen att vi drott ner svårighetsgraden från very hard till normal. Vilket antyder att saker och ting går åt rätt håll. Ja, tack för att ni tittade. Ses igen. Hejdå.